Ja, då står vi här på våran lilla skrot vi har här bakom. Här ser ni resten av vår gamla sexhjuling. Massa diverse skit här. Anledningen till att vi står här är att jag ska visa lite på vårt senaste projekt som vi har borta här. Det här är alltså klippdäcket till en åkerslipare vi har fått hem här nu. Som ni ser så är ju det här helt genomrostat. Så vi kommer inte klippa med den här, utan det blir mer en traktor bara då. Det är därför vi är här på skroten. Men vi går och kollar på klipparen. Och här står den då. Det är en Jonsered LT13. Gissningsvis 10 år gammal. Även den är rejält rostig då. Beror framförallt på att den alltid har stått utomhus. Vi köpte den som defekt helt enkelt, så den gick inte starta med. Det vi har gjort, vi har fått igång den och vi har kört med startkablar. Och det är egentligen det allvarligaste felet var väl att startrelät som sitter här, precis, hade gått in vatten i, så det var helt igen ärgat, så det var ingen kontakt i det. Så att vi har rivit isär det, putsat upp kontakterna och satt ihop igen. Och sen var det även så att den här startmotor, den här plastspiralen här som skulle lyfta det här drevet upp och ner, ville inte riktigt vara med heller. Nu ser ni, nu har den här drevet fastnat i övre läge här, så att det är lite mer kvar att jobba med. Men annars har vi ju tvättat av och putsat upp det som gick. Det såg ju för jäkligt ut här innan. Ja, det är lite punka och skit så kvar att jobba med. Men framförallt så är det väl ett nytt batteri nu. Och sen är det meningen att den ska överta rollen som den här stackaren har haft. Den här ska ju mer återgå till gräsklippning. Och den här får ta den här traktorrollen. Och vi har en liten film faktiskt när vi drog igång den första gången. Så att den kommer här nu. Lite framåt där då.